ställde hovet in i spelning och fejkade att de var sjuka för att spela på bröllop istället. Ja, det undrar många nu. Har ni varit på någon hovetkonsert innan? Nej. Det skulle varit Elsa Moa och Mias första hovetkonsert. Men bara några timmar innan ställde bandet in sitt uppträdande på Eksjö stadsfest på grund av sjukdom. Men sen spreds ett klipp där man ser hovet uppträda på ett bröllop i Skåne istället. Och den som gifte sig är en som jobbar med hovet, enligt P3 Nyheter. Hovet själva har inte förklarat vad som hände och de har inte svarat när vi frågat om en intervju. Men de har sagt att de kommer betala tillbaka pengarna de fått av stadsfesten. Besökarna kommer dock inte få tillbaka pengarna eftersom att det fanns andra artister att se, säger den på stadsfesten.